Om du vill ha en bred grund att stå på inför fortsatta studier och är beredd att göra ditt bästa, då ska du välja natur på Helix. De kurser och ämnen som är viktiga i naturvetenskapliga programmet är ju framförallt de naturvetenskapliga kurserna såsom kemi, biologi och fysik. Naturvetenskapliga programmet är ju framförallt studieförberedande, vilket betyder att efter gymnasieutbildningen så läser man vidare på högskola. Vi har också ämnesövergripande projekt där biologin och till exempel kemin har arbetat tillsammans. Och då har vi läst i teorin om enzymer till exempel, och därefter har vi laborerat med enzymer, och då får man in både mål i biologin och i kemi. Vi har en frågeställning och sen ser vi hur kan vi lösa det här problemet, hur kan vi svara på frågan. Och då labbar vi. Hur funkar ett batteri, att vi gör ett citronbatteri, eller att vi tittar på hur kan man bestämma hur mycket mjölksyra det finns i filmjölk till exempel. Så labbarna, de växer eller verkar med teorin. Om man ska gå på naturvetenskapliga programmet på Helix så krävs det nog att man ska kunna vilja arbeta själv också. När eleven börjar på Helixgymnasiet så får han eller hon en egen dator som man använder under 3 år. Varje elev får en egen mentor som hjälper en att hålla koll på vilka uppgifter man har kvar att göra och hjälpa till när man känner att man får mycket. På hålltimmarna, som vi kallar för IBAR-pass, då jobbar vi med uppgifter som vi kanske ligger efter med eller andra uppgifter som vi håller på med. Och det är en god möjlighet att jobba i kapp eller kanske jobba klart med sitt skolarbete så man inte får några läxor när man kommer hem. Om man till exempel behöver hjälp med matte så finns det mattestuga en gång i veckan efter skolan, så då kan man gå dit och få hjälp med det. Eller det finns språkstuga också om man behöver hjälp med de ämnena. Helixgymnasiet använder ett webbaserat kontrollsystem. Det här webbsystemet heter Schoolsoft. Eleven får full koll på sin egen studieplan, vet sina betyg, alltid vet vilka uppgifter han ska göra. Medan både lärare och föräldrar får tillgång till samma information. Fördelarna med Helix är att vi är en liten skola. Vi är relativt nystartat. Vi har centrala lokaler här i Borlänge som är ändamålsenliga. Intressanta labbar, nybyggda labbmiljöer. De elever som går här, de tycker även om att det är en trygg och trivsam miljö. Vi fick ett pris från Stiftelsen Friends 2009, utmärkelsen Sveriges bästa gymnasieskolan. Så det finns många fördelar med Helixgymnasiet.